Den första höststormen har dragit in i Kalmar i alla fall och i stora delar av södra Sverige. Men ni är helskinnade här, har inte drabbats allt för hårt. Inga sönderblåsta växthus och sådana här saker. Nej, ni bor i lägenhet allihopa så att ni slipper det där. Ja. Skönt det. Idag, förra veckan så pratade vi om det här med Static Site Generators och CSS preprocessors. Det ska vi släppa, det är ett litet sidospår i kursen. Den här kursen handlar till 99% om JavaScript i webbläsaren och tanken med dagen är att leda in oss på det spåret. Vi kommer inte koda jättemycket JavaScript idag, men vi kommer att titta på lite vad som händer i webbläsaren, vilka möjligheter vi har att jobba i webbläsaren. För ni har jobbat ganska mycket i terminalen och i WebStorm nu, men nu kommer vi liksom att gå över till webbläsaren. Så min tanke, fokus på webbläsaren på olika sätt. Vi inleder med lite allmänt kring webbläsarna. Vi tittar lite på hur de ser ut i grund och botten. Vad har vi för komponenter här som samspelar som vi behöver tänka på som utvecklare? Hur ska ni tänka och fundera kring kompatibilitet med gamla webbläsare och sådär? Vilka utvecklingsverktyg framförallt har vi? För webbläsarna idag är fruktansvärt kompetenta vad det gäller. Eller fruktansvärt. Jag jämför med hur det var för ett antal år sedan och då var inte webbläsaren något kul att ha att göra med överhuvudtaget när det kom till utveckling. Men idag så är de flesta webbläsare riktigt duktiga på den fronten. Så det ska vi kika på också. Sen kommer vi att gå över till och titta på mer specifikt. Hur kommer vi igång med JavaScript i webbläsaren? Ni har kodat mycket JavaScript nu, men ni har kodat JavaScript för terminalen egentligen utan någon form av tillämpning mer än att ni skriver ut lite kod i konsolen och det är det vi ska börja så småningom ändra på här nu då. Crockford har ni förmodligen tittat på lite. I förra kursen hade vi referenser till Crockford. Det kommer komma några i den här kursen också. Var så säkra. Han har sagt så här att browsern det är fientligt territorium mer eller mindre. Ni har ju, när ni har skrivit den här JavaScript-koden i föregående kurs och håll till i terminalen, så har det varit en väldigt kontrollerad miljö. Ni vet vilken version av Node ni har installerat till exempel som tolkar, kompilerar i vissa fall er kod och kör er kod. Och då kan man liksom optimera utifrån det. När vi nu kommer till webbläsarna så kommer ni att märka att det inte bara finns det olika webbläsartillverkare. Det finns olika liksom komponenter i webbläsarna. Det finns olika versioner av webbläsare. Och det finns tillverkare som släpper olika webbläsare med olika innehåll. Och inte nog med det. Nej, sen har vi ovanpå det att webbläsarna körs i olika miljöer. Vi har olika typer av operativsystem. Vi har olika typer av enheter med olika liksom, förutsättningar. Allt ifrån att vissa har mus till att andra har touch-event och skärmstorlekar som ändrar sig och sådana här saker. Så att vara utvecklare och utveckla för en browser är lite så här. Det är liksom lite minerad mark på något sätt när man ger sig ut där. För att den kontrollerade miljön är inte så kontrollerad längre. Nu kan jag väl trösta er med att det är mycket, mycket bättre idag än vad det var för 10 år sedan. Då fick man hålla på och fulhacka väldigt, väldigt mycket. Man kan väl säga att den stora, alltså utvecklingen idag går mot att tillverkarna på något sätt alltså jobbar med standarder och jobbar mot ett och samma mål. Vilket förenklade väsentligt för er att ni kan faktiskt börja lita på att viss funktionalitet fungerar på samma sätt i alla webbläsare. Går vi tillbaka till 90-talet så var det inte ovanligt att man såg kod där det i princip stod en if-sats om det är Internet Explorer. If Internet Explorer, kör den här koden. Else if Netscape Navigator, kör den här koden. Vilket inte är så kul att underhålla den typen av kod och liksom behöva göra fix för varenda webbläsare hela tiden. Vi slipper det rätt så mycket idag. Men den där meningen är ändå, tycker jag, ganska vettig att ha med sig för att det är fortfarande en ganska fientlig mark vi beger oss ut på. Den här bilden kommer jag säkert att visa 25 gånger under er utbildning. Nej, inte riktigt, men några gånger. Det här, i början nu framförallt, så är det jätteviktigt att skilja på två saker när vi utvecklar webbapplikationer. Det är servern som vi har där borta i gult och klienterna som vi har i lila här på den här sidan. När ni har utvecklat JavaScript nu så har ni i tidigare kurs befunnit er på servern. Kanske utan att egentligen tänka så mycket på det.
i princip har man ju befunnit sig i på sin dator i ett terminalfönster och man har inte funderat speciellt mycket på det. Ni har inte tagit emot anslutningar, skapat en server och tagit emot anslutningar utifrån, utan ni har levt i en liten bubbla där. Vad vi gör i med den här kursen är att vi flyttar över hit till klienten och kommer att ha den mesta koden snurrande uppe i klienten i användarens webbläsare. Och när jag säger klient, då menar jag inte en fysisk dator, utan då menar jag en klient i den fysiska datorn. Och när vi pratar om klient så är det till, i den här kursen i alla fall, 90%, 99% som så att klienten är en webbläsare och mer specifikt en webbläsartab. Så öppnar man flera tabbar eller flera fönster så kommer man att få olika klienter. Lite beroende på hur man ser det med sessionerna där. Öppnar vi flera webbläsare i alla fall på en och samma dator så får vi helt olika klienter på den här sidan. Flödet här. Det här känner ni säkert igen sedan förra kursen. Vem är det som initierar normalt sett kommunikationen när man har en applikation som kör på klient och server? Vem är det som liksom tar det första initiativet här? 50% rätt här nu. Klienten, ja det är det va. Alltså det handlar om att användaren skriver in en adress i webbläsaren. Vad som händer mer specifikt är att man skriver in en adress och så görs det en så kallad request. Det där är liksom ett ord som bara ska sitta i ryggmärgen, för det kommer ni använda väldigt mycket och det återkommer när vi tittar på API för att programmera mot server och klient. Request, förfrågan, men det säger vi inte, vi kör på request tror jag, så förstår alla vad vi pratar om. Skriv in en adress, det görs en request till servern, sen händer det massa saker, för på servern, vad har vi där? Jo, där har vi filer va? Det kan vara en IMG-fil, IMG. Ja, det var ett konstigt filformat. Image i alla fall. Det kan vara en JavaScript-fil. Troligtvis så är det kanske någon form av HTML-fil. Det kan finnas CSS-filer här. I en statisk applikation så ser det ut på det här sättet på något sätt. Tänk att det står PNG där istället för image. Och det som händer är att ni frågar ju troligtvis efter den här index.html. Och tillbaks så sker en response. Där den här filen index.html har hämtats upp. Den kommer till webbläsaren. Webbläsaren tar emot filen. Börjar läsa in innehållet. Och ser någonstans i den här filen att det står att här ska det vara en image source img.png. Eller något liknande. Vad gör webbläsaren då? Jo, på nytt skickar en request hit. Om den där var för index.html. Så skickar den återigen en request den här gången för den här image-filen. Webbservern letar, hittar den där filen, skickar tillbaka den. Så går det runt här. Om vi ska visa 1000 bilder på vår startsida så får vi 1000 liksom anrop för att hämta de här 1000 bilderna. Är det någon som tycker det är kul att sitta och vänta på en applikation som kommer igång eller en webbsida som laddar? Det gör man inte va? För vad brukar hända? Jo, ja, du gillar att sitta och vänta lite. Vad är det som brukar hända? Alltså, förmodligen sitter man på en långsam uppkoppling så det som kommer att hända är att innehållet kommer att bara flyga runt för att den som har utvecklat HTML-koden inte har satt fasta bredder och höjder på image-element och då kan inte webbläsaren veta förrän bilden har laddats från servern, hur stor den är. Alltså kommer den att behöva rita om och ändra layouten och ni klickar på en bild. Men nej, det gjorde ni inte alls. För då hann det läsas in någonting. Så ni klickar på fel länk och går till den här annonsen. Som utvecklaren av sajten troligtvis ville att ni skulle gå till. Och det är bara ganska jobbigt. Så att vad vi hela tiden strävar efter i den här modellen. Det är att minimera antalet anrop. Det är liksom det vi ska ha i bakhuvudet hela tiden. Jag menar, när vi har suttit och pratat JavaScript så har vi pratat, eller får man ofta frågan, ja, vilket är snabbast, en for loop eller en for each loop i den här situationen? Och då pratar vi mikrosekunder, kanske liksom att vi kan vinna en mikrosekund här och vi kan vinna en mikrosekund här. Ett sånt här anrop, jag menar, ni kan ju fundera på vad det är som händer. Och vi ska kontakta ett IP-nummer, det finns massvis med routrar emellan. Trafiken ska gå ut på Telias backbone kanske, går via Sunet, sen ska det upp någonstans, ska det tillbaka genom 5 routrar till. Sen kommer det fram till servern. Servern ska ta och behandla ett anrop, leta upp filen, om den inte ligger i någon cache någonstans, hämta den och skicka tillbaka den samma eller en annan väg.
Det där tar ju en fruktansvärd tid om man jämför. Alltså då pratar vi inte mikrosekunder, utan här pratar vi millisekunder på liksom, i bästa fall. Kanske ganska många millisekunder till och med. Så när det kommer till optimera, var inte så här liksom bara, vi måste jaga mikrosekunder i vår JavaScript-kod. Det här är liksom det som är viktigt. Minimera antalet HTTP-anrop. Vi ska ha det med oss idag, för vi kommer att prata en del kring det här. För det här går ju lite stick i stäv med vad vi har sagt, va, i förra kursen. Om ni tänker på den här examinationsuppgift 3 där man ska skapa ett 21-spel. Så har vi ju sagt, dela gärna upp det i flera typer. Minst 3 hade vi som någon sorts liksom, förslag. Det blir minst 3 filer då. Och då tänker man, jaha, men om vi ska göra den typen av spel, så säger att vi har 25 JavaScript-filer. Det verkar ju jätteonödigt då att vi ska göra 25 anrop till servern. Det är väl bättre att vi slår ihop allting till en stor JavaScript-fil. Ja, det är det i det här scenariot. Och det kommer vi till också, att vi vill fortfarande utveckla på det här sättet. Men sen vill vi ge en automatisk process, bygga ihop allt det här till en fil som skickas till klienten. Och det är så vi kommer att jobba ganska mycket i den här kursen. Ha det här hela tiden i tanken och tänk hela tiden på vad ni sitter och utvecklar, för att det kommer att bli lite flummigt, för ni kommer så här, eller flummigt, det kan bli lite abstrakt, för ni kommer att starta upp en Vagrant-maskin som kör Node, och den sitter ni och utvecklar klientsidekod på som exekveras i klienten, men ni sitter och utvecklar den med utvecklingsverktyg som snurrar på typ en server. Eller med typ server-sidekod. Så att det kan bli lite så här abstrakt. Men tänk hela tiden på, i den här kursen, så exekveringsmiljön där vi kör och testar saker, det är i webbläsaren. Frågor på den modellen? Vi kommer att återkomma till den där ett antal gånger. Vi ska se här. Ja, alltså jag fick lite kommentarer här på laddningstider och sådär. Jag ska inte gå in allt för mycket på optimering idag. Eftersom det kommer en hel föreläsning dedikerad till optimering. Men det är en sak, den totala laddningstiden. Alltså om en sajt tar 10 sekunder att ladda, så kan den fortfarande upplevas som snabbare än en sajt som tar 5 sekunder att ladda. Beroende på i vilken ordning man väljer att ladda saker. Om användaren har någonting att titta på redan efter en halv sekund. Om det sen tar 10 sekunder att ladda saker som inte syns eller som inte är nödvändiga för det användaren gör just nu, spelar ingen roll att den där sajten tar 10 sekunder att ladda. En sajt där det inte händer någonting på 5 sekunder däremot, där kommer man ju sitta och undra, vad är det som händer egentligen, varför går det så långsamt. Så att, det beror väldigt, väldigt mycket på användningsområden. Men vi kommer att prata ganska mycket om optimering på den näst sista föreläsningen i kursen, så jag återkommer till det. Ha bara med er nu, det enda jag vill att ni funderar alltid på är att minimera antalet HTTP-anrop. För de kostar. Vi backar lite. Jag har inte haft er i den första kursen vad det gäller HTML och CSS. Så jag har inte fått köra min handuppräckning på vilka webbläsare ni använder. Och det skulle jag gärna vilja göra. Så att ni får skriva i chatten, ni som följer på distans. Och ni på campus kan räcka upp handen när jag nu säger. Hur många här handupp kör Opera? 0. Vi ser här, bläddrade på distans. Det var ju korkat sagt om mig. Men ja, jag får. Ja, men titta, där har vi Martin på distans. Där han kör Opera minsann. Firefox. Par på campus och några stycken på distans. Safari. Och nu pratar jag. Det här är ju lite lurig fråga nu. Nu menar jag inte på mobiler och sådär. Utan nu menar jag när ni sitter och surfar på er huvudsakliga laptop eller dator eller liksom desktop. Safari någon, ja. Några på distans också. Chrome. Och där kom alla händer upp. Min också. Så några år tillbaka. Jag hade en skön tanke en gång om att jag skulle köra och utveckla i Firefox och liksom mer surfa i Chrome. Men det föll rätt snabbt. Och ni är väl inte så olika från många andra. Om man tittar på det här lite statistik som jag hämtade igår. Det finns en sajt som heter statcounter.com som har den här typen av statistik. Nu ska man alltid ta webbläsarstatistik med en nypa salt, för det beror ju på såklart vilka sajter de mäter på, vad de har sina verktyg installerade och så vidare. Men det här ger en ungefärlig bild som jag tror stämmer hyfsat med verkligheten i alla fall.
Och tittar vi på desktop, desktop är de siffrorna som inte står inom parentesen nu då, så worldwide så är Chrome absolut störst. De har inte över 50% i Sverige dock. Vi är traditionellt sett ganska internet och Microsoft och Internet Explorer-vänliga i Sverige. Kan gissa att det hänger ihop med att vi i Sverige var väldigt tidiga med hem-PC och sådär. Alltså de här programmen som man som löntagare fick man dra av på skatten och så vidare. Eller köpa datorutrustning, dra av momsen på skatten och så vidare. Vilket gjorde det ganska hyfsat billigt att köpa PC på 90-talet. Sådär. Och då var det Internet Explorer som gällde. Och det lever nog kvar liksom, att vi har en ganska hög andel av den äldre generationen som faktiskt surfar på nätet, och då är det väl Internet Explorer som för många är synonymt med internet. Så att vi ligger ganska högt på Internet Explorer tidigare, ska jag säga. För tittar vi nu, det här är ju nu, så är det ganska likt med världen, men går vi bara tillbaka några år i tiden så låg vi väldigt högt på Internet Explorer. Opera kan man väl säga har börjat tappa, och i Sverige används den knappt mätbart längre. Och Opera, våra norska vänner där, de har väl styrt om skutan lite och satsar idag ganska mycket på mobile. Just på den typen av telefoner som inte har, alltså om vi tittar på det här feature phone, tror jag det heter, vad det här segmentet som ligger mellan helt dumma telefoner och smartphones, alltså det som var populärt kanske här för 10 år sedan innan iPhonen kom. Det segmentet är Opera väldigt starka på och har liksom tekniker för att komprimera trafik och sådär, som gör att det passar bra när man har uppkopplingar som inte kan leverera speciellt höga hastigheter. Edge kunde jag inte ens knappt läsa ut ännu i statistiken, så att det har väl inte riktigt tagit fart där. Än så länge, och Edge är ju efterträdaren till Internet Explorer. Internet Explorer, den versionen vi har idag, är väl troligtvis den sista av Internet Explorer. Sen kommer Edge att ta över, vilket kommer underlätta er värld ännu mer. För den gemensamma nämnaren på webbläsare som har varit svårt att utveckla för, så är det Internet Explorer. Och det går ganska långt bak i tiden. Det här stammar redan från 90-talet att det ser ut på det sättet. Tittar vi på, vad är siffrorna i parentes, tror ni? Ja, det är de mobila enheterna vi ser genom parentes. Så tittar man, här är det ju alltid svårt, allting går ju ihop nu, va? Så att en surfplatta till exempel, vad räknas den som? Ja, jag tror jag har räknat in den i båda här nu. Det är inte jättestor marknad ännu, men den växer ju såklart. Men här kan man ju se i Sverige, vi är och har varit extremt Apple-vänliga i Sverige, troligtvis. Kan man tänka sig att det har att göra med att vi har det ganska gott ställt. Vi är ganska snabba med att ta till oss ny teknik, och iPhonen var ju först i det segmentet. Då har många tagit till sig den tidigt och ligger fortfarande kvar där. Och det gör ju att Safari, som är den webbläsaren som körs i iOS-enheterna, den har 60% av marknaden, den mobila marknaden i Sverige. Medan den bara ligger på 21% worldwide. Och tittar man, så är Android ju det är liksom operativsystem på mobile worldwide som gäller. Men i Sverige så tror jag att det är som så att, ja, de där 60% är ganska talande för mobilmarknaden i Sverige också. Just det. Det är bra att ha lite koll på det här som utvecklare, som klart, för att ni ska utveckla applikationer för eventuellt alla de här olika webbläsarna, olika versioner av de här webbläsarna. För olika enheter som de här webbläsarna kan rulla på. Ni skulle nog snabbt kunna börja sätta upp en matris över hur mycket det blir. Jag menar, bara titta på Android-segmentet. Hur många enheter har vi inte som man egentligen skulle behöva testa på. Och vi har en ganska fragmenterad bild över vilka operativsystem man kör i Android också. Där man är lite senare på att uppdatera än vad man är på iOS normalt sett. Det här gör att det blir en jättematris för er att hålla reda på. Och då har jag redan nu fått fråga, hur förhåller vi oss i utbildningen till det här? Vad ska ni testa i? Vad kräver vi att det här ska fungera i? Och så vidare. Sorry. Nej, vi bryr oss inte. Det är det lätta svaret på den. Vi har försökt så här. Men det där projektet, det ska rulla i Internet Explorer 7. Och så ska det funka i Firefox 4 eller 3.5. Och sen så ska det funka den här versionen av Chrome. Bla bla bla.
Det går inte att alltså på ett sånt här, det går liksom att vi ska på något sätt sätta de gränserna, det blir jättesvårt för det där ändrar sig från dag till dag. Tittar vi på vad Google idag kräver så då är det väl IE10 tror jag de har som minsta krav. Ja, då skulle man kunna köra på samma modell. Kommer ut på ett företag och så är det IE8 som gäller. Jaha. Vad vi bryr oss om det är att när ni gör labbar och så vidare så ska det rulla i en webbläsare. Och helst inte, men det får gärna, helst inte så här Firefox Developer Edition Nightly Build 38 eller något sånt där, utan helst liksom en någorlunda stabil webbläsare. Men jag menar, får ni det att snurra i Chrome till exempel, fine. Det är bra för uppgiftens skull. Ni kommer inte att få underkänt om det inte funkar i IE8. Utan det är snarare som så att när ni måste vara medvetna om att vissa av de tekniker ni använder, det kommer inte att fungera i alla webbläsare. När ni kommer ut och jobbar på ett företag så kommer ni att få restriktioner. Ni kommer liksom att få, det ska funka i de här webbläsarna, punkt slut. Och då får ni liksom jobba för det, titta på de tekniker ni använder och se vad de fungerar och inte fungerar. Och på det här stället så tycker jag det nästan är viktigare att ni väcker er experimentlusta. Ni ska ligga i framkant, det är ni som ska plocka fram de nyaste liksom, applikationerna. Och det gör ni inte genom att i hela utbildningen sitta och försöka underhålla något som ska rulla på IE7. Det är liksom inte så ni kommer framåt tror jag. Utan det är viktigare i så fall att ni får undersöka och testa på och experimentera med nya tekniker. Hur som helst så kommer det att vara som sådan. Jag pratar om saker och ting. Så är det någonting som är väldigt möjligt att det här fungerar verkligen inte idag. För att stödet är så dåligt, då kommer jag att säga det eller nämna det. Men det kommer inte att hindra mig från att ta upp och visa vissa saker som jag tror kan bli liksom viktiga framöver. Det finns ju bra sajter som hjälper er. Canonljus.com, har ni använt den någonting? Den är ju ganska trevlig och blir bättre och bättre för varje år tycker jag. Här kan ni bara, om ni, ja, ni har använt Boxshadow, vet ni vad det är va? Boxshadow har vi där. CSS3 feature. Ni vill använda den, då bara söker ni på det så ser ni här att men det här verkar ju stabilt faktiskt i alla webbläsare. Så att, troligtvis ska jag använda det. Sen kan man ju bläddra upp här och se om det även finns stöd i IE8 och så vidare om man nu behöver det. Ni ser att Opera Mini, men Opera Mini är ett sånt speciellt use case. Så det får man nästan fundera på liksom hur man ska hantera för sig. För det är den här versionen av Opera som kanske främst idag rullar i länder där man har dålig eller väldigt begränsad mobiluppkoppling på icke-smartphones, som jag sa tidigare. Men här ser ni, det är ett hyfsat bra stöd, så den där kan vi nog använda oss av. John, du sa att vi skulle använda Shadow Dome, va? Jag tror du nämnde det. Bra sagt, sa du. Ja, det kan vi väl i Chrome och Opera. Ni kommer att se här att Chrome och Opera har väldigt likt stöd, och jag kommer förklara varför strax. Men vi ser att det är Chrome och Opera i det här fallet och även Android browser ska du veta, det är ju den, alltså för de Android-enheter som inte har Chrome default, så då går vi tillbaka en bit i tiden tror jag. Jag kan inte Android-segmentet så bra. Men vi ser att den rullar i Chrome för Android också i det här fallet. Så Shadow Dome, tveksamt kanske får man ju liksom fundera på, men för kursens skull får ni gärna experimentera med det. Det är ju bara att säga att det kräver att man rullar det här i Chrome nu då. Nyttja den här. Det är ganska, alltså, den här är ganska smidig också för att det finns så bra referenser till saker och ting. Liksom, vill man läsa på mer så har man direkt in i specen så hittar ni en länk till specen för det här. Ni hittar lite intressanta artiklar från bra sajter och sådär. Så att det är en ganska bra liksom, utgångsresurs. Så där. Bara canonljus.com när jag behöver veta någonting hur det fungerar. Här får ni också se liksom, använda statistik för de här webbläsarna för Sverige och globalt och dittan och datan. Så att det är... Ja, ni kan direkt se att det här kommer att fungera för 44% om ni kör det här i Sverige idag då, ungefär. Och så får ni själva avgöra om det där är värt att använda eller ni ska använda någon så kallad polyfill, alltså något verktyg som gör att de moderna webbläsarna kan använda det här, de andra får en specialanpassad version med hjälp av ett verktyg. Då ska vi se här. Så. Mycket mer kommer inte jag säga om kompatibilitet, utan det är som sagt, you're on your own. Ni får själva fundera på det om ni tycker det är intressant. När ni jobbar mot kundprojekt här sen, ni kommer ju jobba mot skarpa kunder och så vidare. Då är det en väldigt bra fråga att ställa, kanske tidigt också. Vad har kunden för liksom, preferenser här?
Är ni helt fria att göra som ni vill eller finns det begränsningar? När vi har pratat webbläsare, nu ska vi säga, kan man få en lista, en logg på vilka element som varje webbläsare inte förstår? Ja, det går. Alltså jag tror, nu minns jag inte om den featuren finns på Can I Use. Jag vet att det finns någon sån sajt där man får en ganska snygg matris också. Alltså om man söker på CSS3 compatibility till exempel så kommer ni att få fina matriser på vilka webbläsare som inte stödjer vilka saker. Men ofta är det att man sitter och funderar över en speciell teknik och då är det ganska smidigt att kunna söka på det där sättet. När ni har jobbat med webbläsaren så har man kanske mest i det här läget fokuserat på interfacet tidigare. I alla fall som vanlig användare så är det interfacet som man möts av. Alltså framåtknappar, bakåtknappar, historik, favorisera saker, minimera, scrolla i fönstret och sådana där saker. Det finns en komponent i browsern som man brukar kalla för user interface som handhar det. Alltså det som användaren i mångt och mycket ser. Men för er skull nu när ni ska börja skriva JavaScript och applikationer i webbläsaren så är det bra att känna till att det finns fler komponenter under ytan också. Bland annat så finns det något som heter Browser Rendering Engine. Här är terminologin väldigt knepig för det beror lite på vad man läser, hur man benämner saker och ting. Jag kommer väl att visa en bild här strax, lite hur jag tycker det här hänger ihop om man tittar på det i alla fall. Men vad Browser Rendering Engine ansvarar för, renderingsmotorn, är att parsa den här koden som kommer till den. Alltså inte JavaScript-koden då, utan snarare HTML och CSS. Så att när ni har skrivit ett HTML-dokument, det kommer upp i webbläsaren, då är parsen den som går igenom, tolkar den koden jag har skrivit, bygger upp en sån här så kallad domstruktur över koden, applicerar CSS på det här och knyter ihop det. Och också, kanske bland det viktigaste, alla fel när ni har skrivit er kod, om ni inte har validerat koden, ni har glömt lite taggar här och där, så kommer den att kompensera för de här felen också. I nyare HTML5-standarden så står det ju spesat hur de där felen ska hanteras. I äldre standarden, HTML4 och så vidare, så stod inte det spesat. Så det var upp till varje webbläsare eller tillverkare att hantera det själv. Och där är en stor anledning till att äldre webbläsare var svårare att koda för. För gjorde man något fel så kunde det bli olika fel i olika webbläsare. Men i och med HTML5 så förhoppningsvis i alla fall så leder ett fel som ni skriver till samma resultat i alla webbläsare, vilket är ganska schysst. Men det är Browser Rendering Engine som har hand om det där. Sen finns det en JavaScript Engine också, alltså en JavaScript-motor inuti webbläsaren som, ja, vad tror ni den gör givetvis, tolkar, kompilerar, kör er JavaScript-kod. JavaScript är ju ett skriptspråk och skriptspråk brukar vara liktydligt med ett tolkat, interpreterat språk. Alltså ett språk som tolkas i realtid. Alltså man läser det här rad för rad och tolken kör igenom det. Jämför man med, vilka här läser Java nu? Ja, UDM läser Java till exempel. Java är ett kompilerat språk där man på något sätt gör en kompilering och sen är det den här kompilerade koden som exekveras. Tittar vi historiskt så JavaScript var helt tolkat, men i och med att JavaScript, jag menar, det är den här biten, JavaScript Engine, det är där man jobbar jättemycket med optimering just nu för att göra den snabbare, bättre, för det är det som gör att webbsidor upplevs som snabbare. Och i och med det så har man ju också kommit till den liksom, slutsatsen att det går faktiskt att kompilera även JavaScript, att liksom tolken kan inse att den här koden kommer nog att köras så här många gånger med de här invärdena. Då gör den en kompilering av det som går mycket, mycket snabbare att köra i webbläsaren än att den varje gång ska behöva tolka text upp och ner. Så det är inte så lätt, för jag hörde att Jonas nämligen på Java-föreläsningen så sa han just det att JavaScript är ett tolkat språk och inte ett kompilerat. Men det är inte så enkelt längre. Man kan inte säga det, utan även JavaScript kompileras idag. Tittar vi i Chrome, så, som har den här renderings- eller JavaScript-motorn V8, så finns det en speciell enhet där som heter Crankshaft som sköter den här typen av optimeringar. Det finns ett jätteintressant talk på Nordic.js som var för några månader sedan där de pratar just kring optimering och hur man ska tänka när man skriver JavaScript-kod. Jag ska se om jag kan länka in det till den här föreläsningen också så ni får ta del av det. Det var ganska kort men väldigt intressant och jag tror att ni kan ha behållning av det när ni har läst förra kursen. Vi har ett network layer. Network layer är det som ansvarar för trafiken.
så ansvarar för att request, response, hantera alla olika typer av protokoll. Det är främst HTTP-protokollet vi jobbar med när vi är på webben, men kommer också andra protokoll som WebSockets och liknande som har hittat in i webbläsaren för specifika applikationer. Sen har vi en komponent till som vi har döpt för data persistence, alltså för att göra data persistent, att kunna lagra data i användarens webbläsare. Går vi tillbaka ett antal år i tiden så de sätt som man kunde lagra på det var att det fanns en inbyggd cache där webbsidor cachades, bilder cachades. Så att när man gick och besökte en sajt behövde man inte ladda ner de här tunga bilderna igen, de fanns på webbläsaren. Och cookies. Det var egentligen de två sakerna man kunde lagra persistent i webbläsaren. Så en cookie, en liten kaka med lite information som skickas med till servern så att servern kan ta reda på vissa, eller få reda på vissa saker, vem den här personen är till exempel. Eller vem den här klienten är, om servern har haft kontakt med den tidigare. Sen ett antal år tillbaka så har vi också web storage för att lagra mer liksom data i webbläsaren. Ni bygger en applikation med kartor som laddar ner orter till exempel. Då kan ni spara undan de här orterna och deras positioner i webbläsaren. Så när användaren stänger ner den där fliken och öppnar upp den igen och kommer tillbaka, så även om man inte till exempel har en internetuppkoppling just då, så kan man i alla fall se de orter och de kartor och så vidare som man redan har laddat ner, så att man kan spara undan data där. Det finns ju vissa begränsningar, kan inte spara hur mycket som helst till exempel. Jag tror det minns jag inte, men det ligger runt 20-25 meg någonstans man kan lagra det. Det kommer vi att titta på när vi ska titta på API:erna och datalagring i den här kursen. Så kommer vi gå in på det där lite mer exakt. Tittar vi på en schematisk bild över det här, och det här blir lite knepigt och lite svårt. Den här har jag hittat i en artikel från 2005, ett konferensbidrag, där man har då studerat källkoden i Mozillas webbläsare i Firefox och sett hur den hanterade, och även Safari tror jag. Och på något sätt försökt bygga upp en schematisk bild över hur de här komponenterna hänger ihop. Det är inte så här enkelt som det är på den här bilden troligtvis, utan det finns fler beroenden, det finns fler komponenter. Men jag tycker det är de här man behöver känna till, att de finns i en webbläsare. Det är det som är viktigt. Och då ser ni, jag har gjort en stor ring runt browser engine och rendering engine. De där är två separata saker i den här artikeln, men man brukar slå ihop dem när man pratar om webbläsaren som en enhet och brukar kalla det här browser engine eller rendering engine. Men ofta så menar man båda de här två delarna. De här pilarna, jag har tagit här direkt ifrån den artikeln ska jag säga. Jag håller inte riktigt med om att pilarna här ska vara så här. Jag skulle vilja göra dem åt båda hållen. För givetvis är det som så att networking pratar liksom åt båda håll i det här fallet. Det är inte som så att det är bara browser rendering engine som pratar med JavaScript engine här. Utan de här jobbar ju i symbios på något sätt. Så att pilarna ska ni ta med en nypa salt kan jag tycka. UI backend, det är det som egentligen ritar upp saker som användaren ser. Använd user interfacet, använder det här UI backendet för att kunna generera knappar, visa upp dialogrutor och så vidare. Renderingsmotorn använder det här för att måla någonting till användaren, alltså måla själva webbsidan. Paint heter det på engelska, är inget bra liksom. Rendera eventuellt skulle man väl kunna kalla det på svenska då. Men knappt egentligen. Men det är det som ansvarar för att texten kommer ut, att bilderna faktiskt syns till användaren. Rendering engine, vad den gör, det är att det är den som bygger ihop det här HTML-trädet. Talar om hur saker och ting ska förhålla sig till varandra. Jaha, man har flotat den här bilden, då ska den ligga till höger om den här texten och så vidare. Det är det rendering engine gör. Sen så ser den här UI-backenden till att skriva ut allting. Det är det här i en webbläsare. Om vi tittar i webbläsaren, om vi bortser ifrån. Här har vi en flaskhals. Alltså att hämta saker från en server som står på andra sidan jorden, givetvis tar det lite tid. Det är en flaskhals i vår applikation. Men det här steget här är också en flaskhals. Alltså att webbläsaren måste strukturera om saker och rita om det på nytt. Så gör man saker som kräver att det hela tiden behöver ritas om, så kommer till sist applikationen att börja lagga ihop lite. Att bara hålla till här och göra massa beräkningar, det är rätt snabbt idag i webbläsaren. Man kan göra ganska mycket där. Oftast är det inte liksom
kärnkraftsteori man räknar på i webbläsaren, utan det är lite liksom enklare beräkningar som görs. Så det går undan rätt så bra. Men så fort den här JavaScript-koden som ni kommer skriva talar om för rendering engine att nu ska du måla om. Nu vill vi flytta den här bilden 10 pixlar. Då tar det helt plötsligt tid igen. Så att det där är också en sån där operation. Ni ska undvika att göra massa nätverksoperationer i onödan och få massa HTTP-anrop i onödan. Ni ska undvika att göra massa onödiga omritningar av saker och ting. Kanske kan man buffra på och säga, aha, både den bilden och den bilden ska flyttas. Aha, då förbereder vi så att båda kan flyttas i samma omritning istället för att först flytta vi den och sen den och sen den och sen den. Så man kan jobba en hel del med den typen av optimeringar. Det är kanske ingenting vi kommer att titta på nu i början och inte behöver tänka jättemycket på. Men det kan vara bra att ha i bakhuvudet att man inte vill trigga omritningar här gång efter annan. Data persistence ligger lite på kanten så där om vi vill lagra undan någonting. Den här är en bild som jag har stulit från Crockford. Ni har den där filmen där nere. Jag kan rekommendera de första 20 minuterna i den. Jag kommer att lägga ut den efter nästa föreläsning. För den föreläsningen jag håller där, den kommer att delas upp på två i den här kursen i princip. Eller delar av den delas upp i två. Här är lite den här loopen jag pratade om innan. När väl sidan har renderats en gång eller visats en gång för användaren, så kommer man att i princip ligga här uppe och vänta. Vi väntar på ett event. Och vad är ett event? Jo, det är en händelse. Event är någonting ni kommer att bekanta er väldigt väl med den här kursen. Det är en händelse på något sätt. Händelsen kan vara att en bild har laddats in. Äntligen, den tog tid, men den kommit in. Det kan vara att användaren gör någonting som triggar någonting i webbläsaren. Drar och släpper en ikon eller väljer att markera text eller vad det kan tänkas vara. Så webbläsaren ligger och väntar på den här typen av event. När det händer ett sånt här event så kommer den att via ett skript tvinga en omritning av, och det här är renderingsmotorn Flow, alltså flödet i applikation eller flödet i HTML-dokumentet, så kommer trigga en omritning av det där eller en omstrukturering av flödet, och rendering engine kommer gå upp och tala om för det här UI-backendet att nu behöver vi rita om. Och så görs det. Och sen går den tillbaka och lyssnar igen. Och så kommer den att ligga och snurra så här. Och det är just liksom, den här loopen tar ju lite kraft och energi. För att det är en hel del saker som ska hända. Men den ligger liksom på det där sättet. Och väntar och väntar och väntar. Ja, vi tittade på webbläsarna vad de heter innan. Men det kan också vara intressant att se vad de här komponenterna i webbläsaren heter. För det är faktiskt som så, det kanske till och med inte är så viktigt vilken webbläsare kör du, utan vilken renderingsmotor kör du eller vilken JavaScript-motor har du programmerat det här emot. För er del så blir det ju det snacket nästan lika viktigt som, alltså, webbläsaren här borta är ju bara en container för de viktiga sakerna inuti webbläsaren på något sätt. Det här är ju det som användaren ser. Det där ser användaren och är viktigt för användaren och branding och liksom sådär. Men för utvecklaren så är det snarare vilka motorer och vilka inre komponenter som används som är viktiga. Och då ser vi en intressant sak. För något år sedan, tror jag det var ganska precis ett och ett halvt år sedan. Så hand upp. Hur många relaterar Chrome med WebKit? Ja, lite smått va? Och det där hänger lite ihop med att Chrome körde WebKit fram till för ungefär ett år sedan. Tillsammans med Safari. Så Safari och Chrome använder samma browser rendering engine. Dock så Google märkte att man hölls tillbaka av Apple i det fallet, för man var tvungen att ha en väldig massa kod som skulle göra att det här snurrar på lite äldre versioner av Safari. Det var saker de inte var överens om, alltså att saker som Google vill plocka ur men som Apple vill ha kvar och tvärtom. Så för ett år sedan så tog Google beslutet att göra en fork utav WebKit som man har döpt till Blink. Som också är open source, om jag inte är helt fel ute. Google brukar vara duktiga på det. Där de helt enkelt brandade om WebKit och tog bort ganska mycket. Nu minns jag inte, det var så här rykte om att det var x antal miljoner rader kod och x tusen antal filer som de liksom bara kunde kasta bort ur den där. Och det handlar ju helt enkelt om att de vill göra den snabbare, smidigare och enklare att underhålla. Chrome, eller vad säger Opera, var inte sena på att haka på.
Så de gick med och kör idag i princip exakt samma stack som Chrome gör. Till och med tror jag att den här nätverksstacken, alltså det, som vi hade den där lilla komponenten som sköter nätverkstrafiken, tror jag är samma i Chrome och Opera idag. Vilket betyder att för er som utvecklare, det är inte så himla kanske jätteviktigt att testa i både Chrome och Opera förhoppningsvis, utan de är troligtvis ganska lika, de beter sig på samma sätt för de har samma grund. Och vad är det då? Jo, Browser Engine då är Blink som är en fork av WebKit och JavaScript Engine är V8. Och V8 har ni redan kommit i kontakt med för det är samma motor som driver Node. Så att när ni har suttit och kodat i förra kursen så är det V8 som har kompilerat och kört er kod. Microsoft har tidigare haft en JavaScript-motor som hette JScript. Och det här hänger ihop med, vi får backa en ganska bra stund, men det hänger i alla fall kort, jag återkommer väl till det. Det hänger ihop med att namnrättigheterna för JavaScript, eller Java, Microsoft hade inte tillgång till det. Så att de gjorde en egen version av JavaScript som de valde att döpa till JScript istället. Som var en exakt kopia av JavaScript, men som kör i deras egen motor som då heter JScript. I och med i 8, 9 någonstans, jag minns inte riktigt längre, så gick man över och gjorde en ny JavaScript-motor som man döpte till Chakra. Och Chakra är också, eller en fork av Chakra är det man kör i Edge, i den nya. Men det är inte exakt samma version, men de har vidareutvecklat den versionen. De har en egen browser-engine såklart som heter Trident, den är inte open source, vad jag vet, om den inte har blivit det den senaste tiden. Firefox kör en browser rendering engine som heter Gecko. Och här, om ni har varit lite uppmärksamma och tittat på headers och så här i förra kursen, alltså vad som händer när man skickar anrop mot servern och vad man får tillbaka när man får sina HTML-filer och så där, så har ni säkert kunnat se att även till exempel en webbläsare som Internet Explorer, när den talar om, den skvallrar ju lite för servern. När vi gör ett request till servern så skvallrar vår webbläsare lite. Och den skvallrar och säger, hej, jag är en Windows-maskin, NT, bla bla bla, Internet Explorer, Gecko, Engine. Och står det Gecko där på något sätt. Och det kan man tycka är så här lite skumt. Men det är också någonting som här är långt tillbaka i tiden när utvecklare fick skriva kod som, ja, är du Internet Explorer gör så här, är du Netscape så gör så här. Och då visade det sig att Internet Explorer la till en massa funktionalitet så att den var lika bra som Netscape Navigator. Men den blev ändå utstängd för att den inte sa att den var en Netscape Navigator. Då la de till den här lilla Internet, eller Microsoft la de till den där och sa, ja, men jag kan också vara en gecko. Det är lugnt. Och då blev man insläppt på de där sajterna. Och det där har man liksom inte vågat ta bort i sann bakåtkompatibilitetsanda. Så det där kan man se spår av fortfarande, att Internet Explorer identifierar sig som en gecko-läsare. JavaScript Engine i Firefox heter Spider Monkey. Safari kör då vidare på WebKit, har en JavaScript engine som heter Nitro. De ni kommer att höra talas om, det är V8, ni kommer att höra talas om Blink, Trident, Gecko, WebKit, HTML troligtvis. Det är de liksom man brukar nämna ganska mycket. V8 speciellt eftersom det är den ni kommer att jobba med, även när ni kommer till nästa kurs på servern i Node. Jag skulle vilja ta detta innan rasten bara. Det hänger lite ihop med det jag sa precis. Why JavaScript in the browser? Because of reason. Det är faktiskt lite så. Man kan ju undra, varför har vi liksom inte C-sharp eller Java eller någon av de här liksom språken som var the shit på 90-talet? Varför har de liksom inte tagits in i webbläsaren? Och det är ju som så att de försökte. På 90-talet där någon gång så hade man ett gott försök med att, alltså, på 90-talet skulle Java ta över världen. Det var liksom, det var uttalat så. Java kommer att bli det här språket som kommer att köras överallt, ifrån kaffemaskiner till internet, till bilar, till datorer. Allting kommer att vara Java.
Och man installerade, eller man byggde då Java för webbläsarna i något som heter Java Applets, som man kunde integrera i sin webbläsare så att man kunde köra Java-kod i webbläsaren. Och gjorde goda försök på det där. Samtidigt så var Netscape, tror jag det var, om jag inte är helt fel ute, ville ha in ett annat programmeringsspråk i webbläsaren, ett lättare språk som var lättare att komma igång för webbutvecklare. Webbutvecklare var vana vid att kunna skriva lite slarvigt och så fick man ett snyggt resultat ändå. Det var inte, jag ska knappt kalla det utvecklare på den tiden, utan det var ju nästan gemene man som satt och testade och skrev i Notepad också. Liksom, åh, nu fick jag en webbsida här, vad bra. Då ville man ha ett språk som gjorde att man också kunde bygga applikationer, lite lättviktiga applikationer i webbläsaren, få saker och ting att hända. Då gav man i uppdrag till, jag tror, Brandon Eich heter han som skapade JavaScript. Jag tror han jobbade på Xerox på den tiden. Om inte annat så kan man säga, så, om man inte vet vad någon jobbade på 80- och 90-talet så kan man gissa på Xerox. För de flesta som uppfann någonting på den tidsperioden, av någon anledning så jobbade han på Xerox. Jag tror han jobbade på Xerox. Han fick i uppdrag att ta fram ett nytt språk som skulle köras i webbläsaren. Han var väldigt inspirerad av ett språk som heter Lisp, som är ett funktionellt språk med prototyper och saker som ni känner igen sedan JavaScript nu. Men han fick samtidigt liksom den här, att de här direktörerna liksom, ja men Java alltså, det är ju Java som kommer att gälla. Så är det ju bara, Java kommer att ta över världen här, så att försök att få det att se ut som Java. Var liksom lite orden sådär. Gör nu ingenting obskyrt som inte utvecklare fattar, utan försök göra så att det ser ut som Java så blir alla glada. Och det är därför syntaxen i JavaScript, du som läser Java här nu, du känner säkert igen ganska mycket. Alltså if-satser ser ut som if-satser, for-loopar som for-loopar. Det skiljer lite här och där, men det är ganska likt. Det är inte helt olikt liksom. Och det är för att han har tagit syntaxen från Java och sen har han tagit det funktionella programmeringstänket från Lisp och så har han slagit ihop det och lite influenser från andra ställen. Han hade mindre tid på sig att göra det där än vad ni har på labb 1. Han hade 10 dagar tror jag. Så slängde han ihop det. Hade man vetat då, vad vi vet idag, att det här skulle bli så populärt och så här väl använt, så tror jag han hade fått ett par veckor till på sig att testa också. För det blev inte helt rätt hela vägen. Alltså det är saker som inte är riktigt bra. Diss-hanteringen har ni redan säkert märkt att det är lite så här, wow, vad är det som händer? Och det finns lite andra saker, lite buggar och det här med dubbla likamedstecken och trippla och att man kan utelämna och skriva var så hamnar det globalt någonstans. Alltså det finns mycket sådana där konstigheter som hände, men han gjorde det med ett gott syfte och det goda syftet var att alla skulle kunna programmera i det här språket på ett enkelt sätt. Ja. Sen Microsoft insåg ju att bara shit, det här verkar ju rätt schysst. Folk vill ha det här, webbutvecklare vill ha det här, vad gör vi? Ja, men vad fasen, vi kopierar det. Så de kopierade ju det där rakt av, skamlöst, varenda bugg, allting följde med. Men man döpte det till JScript på grund av att Sun har rättigheterna till Java. Nu har ju Sun sålt det till, vad heter de? Oracle, tack. Så det är faktiskt Oracle som äger, tror jag, lite rättigheterna till JavaScript-namnet, trots att det är så öppet så det är. Så det är lite så här halvskumt. Det där kommer väl att gå ut efter någon tid kan jag tänka mig. Men det hette, just det, JavaScript, det hette LiveScript från början. Men det här var också en sak för att locka Java-utvecklare så döper vi det JavaScript så låter det ännu bättre. Men LiveScript hade kanske varit ett mindre dåligt namn än JavaScript. För att det är många som förväxlar Java och JavaScript som det är just nu. Man tror att det är samma sak. Men det finns en sån här saying liksom, Java is to JavaScript what car is to carpet. Liksom. Alltså det har ingenting mer med varandra att göra än lite information i namnet. Sen har det bara rullat på. Det är ingen annan som har kunnat slå sig in i webbläsaren. Microsoft försökte. De ville ju inte att Netscape skulle få äran för det här. Så de byggde ett eget språk, VB-skript, som gick att köra i webbläsaren under flera år. Men idag är borta. Det här gjorde också, som när vi ska se sen, att när man länkar in skript i webbläsaren. Så förr i tiden behövde man ange vad det var för typ av skript. Jaha, är det JavaScript eller är det VB-skript? Behöver ni inte tänka på idag, så det är lite lättare. Så det är JavaScript som gäller. Nu finns det nya initiativ. Vi har Google med Dart till exempel. Som man jobbar på att få in ett annat språk i webbläsaren. Och det är mycket möjligt att vi kommer att se något annat på sikt. Men det gäller ju nu att då få alla att ena sig också. Och få bakåtkompatibilitet och sådär. Och det är inte så enkelt. Vad använder man JavaScript till då? Ja. Egentligen så fort ni vill att saker ska hända i webbläsaren. Jag menar, ni har skrivit statiska sidor, men det är inte så jäkla kul mer än att presentera lite information. Men vill ni skriva applikationer, kunna göra bildbehandlingsapplikationer, dynamiska formulär, vad det kan tänkas vara, spel,
Så allt ni kan tänka på som man kan göra på en vanlig desktopmaskin eller en app, om man vill göra det i webbläsaren, så är det JavaScript ni behöver använda på ett eller annat sätt. Det här, Ajax, kom ju för 10 år sedan, 2005, så lanserades uttrycket. Det har fungerat ett bra tag innan dess också. Det handlar om att ladda saker i bakgrunden så att ni inte behöver ladda om sidan hela tiden. Det känner ni själv till. Ni går in på Google, ni börjar söka och direkt så kommer sökresultat upp. Värre förr i tiden, då fick man ju skriva en söksträng, trycka på sök. Sidan laddades om, man fick ett sökresultat, justera det, ladda om sidan. Men med hjälp av Ajax, som är samlingsnamnet för den här tekniken, så går det mycket snabbare idag. Och på något sätt så blir webben plattformen som vi jobbar på, många andra jobbar på, som jag tror på ganska mycket och som jag vet att John tror på också ganska mycket. Alltså att webben och de här standarderna som vi nu har fått fram, det är de som kanske på något sätt kan ta över världen på ett lite annat sätt än vad Java kunde göra. Vi pratade i kursen för två år nu, så pratade vi om något som heter Web of Things. Internet of Things har ni kanske hört talas om, alltså att lampor ska kunna kommunicera med kylskåpet som ska kommunicera med bilen och så vidare. Alltså att saker, prylar kan kommunicera med varandra. Problemet där är att väldigt många av de här prylarna kör på väldigt proprietära, egna protokoll. Det är liksom inlåst och det finns ingen gemensam standard. Och det känns aldrig som att det kommer komma någon riktig gemensam standard på det där. Nej, vad har vi då? Jo, vi har webben. Varför? Då kan vi lägga webben som ett lager ovanpå alla de här prylarna. Och så kan vi få dem att prata med webben och sen kan webben sy ihop att kylen till sist kan få prata med krukväxten. Och uppstår det magi på, jag vet inte, nytt affärsområde. Men på något sätt så tror jag att webben, eller vi tror väl att webben där kommer att ha en ganska betydande. Det kanske inte är som så att användargränssnitt kommer att vara webbens grej om x antal år, vem vet. Det kanske är som så att appar tar över det liksom. Proprietära appar för olika operativsystem. Jag hoppas ju att webbappar är det som kommer att vinna till sist. Men det är väl ingenting som nästan talar för det just precis nu. Eftersom appar har liksom aldrig varit populärare och det för alla olika plattformar. Men ni ser ju vad problemen är. Jaha, den här appen finns inte för Windows Phone. Nej, men hade man gjort en webbapp så hade det funkat överallt. Så det är ju lite sådär. Jag tycker att man bör resonera. Men det finns svårigheter med det. Svårt med att få en App Store, betalningar. Det finns mycket liksom problem att om man vill gå hela vägen med webben också. Men ni kommer få verktygen för att kunna göra den typen av appar i alla fall. Jag hoppas att ni är sugna på den här biten. Att få liksom komma igång och skapa applikationer. För det hela kursen handlar om. Så att, tycker ni inte det verkar intressant så får ni väl bara genomlida de här 10 veckorna vi har kvar. Då. Men det kommer ju att märka, jag menar, ni har suttit och kodat i konsolen. Det är bra mycket roligare när man har en webbläsare och lite grafiska komponenter som man kan leka med och få, liksom, man kan visa upp, man kan skicka länken till någon som kan gå in och kolla på det här. Och så här. Alltså det blir bra mycket, mycket roligare helt enkelt att koda på det sättet. När vi nu börjar koda JavaScript så är det en sak som jag tycker är jätteviktig och som jag brukar prata väldigt mycket och lägga mycket energi på i HTML CSS-kursen. Nu har inte jag haft den kursen i år utan ni har haft den med Rune istället. Men jag antar ändå att ni har fått de här begreppen ändå lite liksom inpräntade. Och det handlar om vi tittar på förra kursen så handlar det om att man ska alltid separera CSS och HTML. Alltså ni ska inte skriva CSS-kod i HTML-koden med inline styles och så vidare. Varför ska man inte göra det? Va? Det är hemskt, ja det är. En anledning vilken som god som vilken annan. Det finns ingen annan anledning men att det är hemskt. Så alltså någon blir rädd om man öppnar källkoden och kollar i det där. Och blir liksom svårt att underhålla. Framförallt det handlar om. När ni kodar. Alltså, om ni tänker det här med separation of concerns. Det gäller inte bara i det här fallet. Utan om ni tänker tillbaka på det här kortspelet ni skrev. Då var ju mycket av tankarna och funderingarna kring liksom, okej, vad ska jag lägga på mitt kort? Vad ska jag lägga i, vad ska spellogiken ligga? Ska det ligga på en spelare eller ska det ligga på spelet och hur ska jag dela upp det här? Och när man har hittat en logisk uppdelning på saker och ting så blir det ett mycket lättare när ni kommer tillbaka om några år och ska underhålla det där för att det är logiskt, det ligger på rätt ställen. I det här fallet så handlar det väldigt mycket om det. Så det handlar om verktygsstöd också. Det är inte smidigt att skriva CSS-kod i ett HTML-dokument. Det är inte säkert att editorn fattar att det här är CSS-kod. Så
så att man får inte upp någon IntelliSense, saker och ting fungerar inte i verktygen som det är tänkt. Lägger ni in en massa CSS-kod i varje HTML-sida så måste den här CSS-koden hämtas för varje sida. Lägger ni det i en CSS-fil så kan den cachas i webbläsaren. Så användaren går till startsidan, CSS-filen laddas ner, användaren klickar på en länk, går till en ny sida, CSS-filen är redan nedladdad och då återanvänds den. Istället för att den här koden ska skickas med i HTML-filen hela tiden. Så vi tjänar en del där. Men framförallt så handlar det om underhåll för att göra det enklare att separera. Jag menar, CSS-koden är mycket möjligt att det är någon designer som sitter och jobbar ganska mycket i. Samtidigt som ni sitter och jobbar i HTML och JavaScript-filer. Blir det bökigt rent praktiskt att jobba också om man behöver vara inne om allt ska ligga i en stor fil. Om vi tänker oss att vi bakar ihop det här. Du sa ju att vi ska ha så mycket som möjligt i en fil så att vi minimerar HTTP-anrop. Så vi lägger allting i en HTML-fil bara och så kör vi på det liksom. Men då blir det jättejobbigt när man är flera utvecklare som ska jobba mot det här. Utan det är bättre liksom, dela upp, bryr inte om det här. Ha 85 CSS-filer. Ha hur många HTML-filer? Ja, inte riktigt, men nästan. Ni vill. Dela upp i typer, dela upp i små logiska delar. Ha inte 3, 4, 5, 6 tusen rad kod i en JavaScript-fil. Dela upp det i mindre liksom, fragment. För vi kommer så småningom att titta på att vi har en byggprocess som bakar ihop det här och presenterar någonting ute i webbläsaren som är liksom ihoptryckt på ett annat sätt. Men ni ska inte lägga CSS-kod i HTML-koden. Det är vi överens om allihopa. Det är ingen som har en annan liksom, approach där. När jag säger att ni ska inte, och det gäller i princip allt, så finns det alltid undantag till ska inte, såklart. Det finns alltid några specialfall, dittan och dattan. Men som en generell regel, ni ska inte lägga CSS-kod i HTML-koden. Ni ska inte lägga JavaScript-kod i CSS-filen. Ja, det går att göra. Ni ska inte göra det om ni inte har onda avsikter. För det är främst då man skriver JavaScript-kod i CSS-kod. Ni ska inte lägga CSS-kod i JavaScript-koden. Det ska vi lösa. Ni ska inte lägga HTML-skript i JavaScript-koden. Ni ska inte lägga JavaScript i HTML. Ni ser vad jag är på väg, va? JavaScript-kod ligger i JavaScript-filer, CSS-kod i CSS-filer och strukturen i HTML-filen. Och de här orden är de man brukar använda. HTML står för strukturen på en sida. CSS står för presentationen av sidan. Och JavaScript står för uppförandet eller behavior på sidan. Alltså hur saker och ting, vad som händer när användaren interagerar med sidan. Det kan vi lägga i JavaScript. Vi har ju någon form av sån här degraceful, vad heter det? Degradation, vad heter det? Graceful degradation, alltså att i optimalt fall så ska sidan fungera med bara HTML. Det bör funka ganska bra. För vad är det en JavaScript eller en sökmotor ser? Jo, det är i princip, nu ljuger jag lite, men i princip så ser bara sökmotorn det översta fältet här. Rena HTML-koden. Sökmotor är jätteviktiga. På ett litet projekt kanske sökmotorn är den mest frekventa besökaren och bland de viktigaste för er sajt. Det gäller att HTML strukturen är vettig och bra. Det finns många idag som surfar utan att ha JavaScript aktiverat. Sajten, om det är en sajt eller en hemsida, så bör den fungera även utan JavaScript. Om ni bygger en applikation, tänk Google Docs eller ja, Facebook för den delen. Facebook är väl gränsfall, men Google Docs eller ni bygger en applikation, i alla fall ett spel. Då får vi kanske liksom bara acceptera att för att det här spelet ska fungera så måste du faktiskt ha JavaScript aktiverat. Det är liksom en grundförutsättning. Men bygger ni Myndigheten för samhällsskydds nya webbsajt så kanske det är lite väl illa att kräva att JavaScript ska fungera för att man ska kunna ta del av viktig samhällsinformation. Så att det beror ju lite på vilken nivå man ligger på det. När vi nu kommer in i webbläsaren, kom ihåg att Crockford sa att det är en hostile environment på något sätt. Det är givetvis som så att tittar vi på en applikation i Windows eller OS 10 så är det ofta som så att ni kan ladda ner en applikation från nätet, sen installera den och sen köra igång den och så har den ganska stora rättigheter. Den får skriva lite filer och den får använda webbkameror och dittan och dattan. Det vore lite farligt om webben fungerade på det sättet att ni går in på en länk, en applikation körs igång, för det är faktiskt det som händer. Ni kan klicka på en länk så kan JavaScript automatiskt laddas ner och en applikation kan köra igång på er dator, eller i er datormiljö i alla fall. Det hade varit jäkligt farligt om den helt plötsligt bara kan, men jag vill ha tillgång till micken här. Så att ni går in på en sida och så helt plötsligt så streamas allt ljud från er mikrofon till liksom ägaren av den här applikationen.
webbkameran eller vad det kan tänkas vara. Eller helt enkelt, vi kan läsa ut var befinner sig telefonen med GPS-koordinater. Det skulle också vara lite hemskt, va? Om man bara går in på McDonald's och sen så helt automatiskt och vet McDonald's exakt var man befinner sig. Kontaktboken, ja, det går att läsa ut kontaktböcker eller kommer att gå i alla fall läsa ut kontaktinformation från användarens telefon. Det har varit lite läskigt också om man bara kan läsa ut det från vilken webbsida som helst. Det finns givetvis säkerhetsinställningar i webbläsarna som gör att man hindrar den här typen av saker. Det finns något som heter en sandbox, alltså att webbläsaren körs i sin egen lilla sandlåda, brukar man kalla det där. Där man inte får göra vad som helst. Visst, i sandlådan kan vi kasta sand på varandra, men vi kan inte kasta upp altanen liksom, för vi sitter för långt ifrån. Den här sandboxen eller sandlådan är som en egen liten miljö. Till exempel, vi kan inte läsa från filsystemet. Det finns väl vissa API för att eventuellt göra det där nu snart, men då kommer man att fråga efter lov. Samma gäller de här API:erna som webbkamera, audio och så vidare. Går ni in på en sajt som behöver detta så kommer ni att få en fråga. Hej, den här sajten, webbläsaren visar frågan. Den här sajten behöver ha tillgång till webbkamera. Vill du tillåta det eller inte? Det betyder att ni som utvecklar den typen av sajt så småningom, ni måste ju också kunna hantera båda fallen. Ja, men vad händer om en användare går in på vår sajt och inte tillåter oss att få tillgång till webbkameran? Ja, då får ni hantera det. Det kan vara att ni visar upp tyvärr. Kan inte använda den här tjänsten om ni inte tillåter webbkameran. Gör så här för att göra det. Eller så kanske man klarar sig ut med bara ljud eller vad det kan vara på just det sajt. Och så kan man hantera det på den vägen. Så att det ställer lite krav på er som utvecklare också att man måste fråga om lov från användaren hela tiden på ett annat sätt än vad man behöver kanske göra på klassiska applikationer på datorer. Nu är det ju samma princip faktiskt idag på appar och sådär. Alltså att appen frågar om lov för att göra vissa saker. Klassiskt så fick vi inte kommunicera med tredjepartsserver. Alltså en applikation som kom från min server fick kommunicera med min server tillbaka från webbläsaren. Men inte till en annan server. Nu visar det sig att det finns så mycket fulhack för att komma runt det där ändå. Så att i praktiken så kunde man kommunicera med alla servrar eller de servrar man ville. Vilket har gjort att man har öppnat upp det här nu så att man på serversidan kan säga att jag tillåter att den här servern används för att kommunicera från andra sajter. Det kommer vi att titta på. Det heter Cross Origin Resource Sharing och vi ska kika på det när vi kikar på Ajax senare i kursen. Det här är ganska spännande. Nu hinner jag inte dema det, men jag vet inte om ni ser att det står link där, men find out the correct color of a link. Det här är en länk. Den är blå nu, va? Vad tror ni händer om jag besöker den där sajten? Ska vi se. Sunet och så backar vi. Fail. Ja. Nu ser ni så fint lila den är, va? Den skulle varit lila nu. Alltså, ni vet ju att i CSS så kan ni sätta att en länk ska ha olika färg. Till exempel om den är besökt eller inte. Det intressanta är, oavsett om den där är lila eller blå, om vi med JavaScript försöker läsa ut färgen på den där länken så kommer vi alltid att få resultatet blå. Vi kommer aldrig kunna få resultatet lila trots att den är lila när användaren tittar på den. Så frågar vi med JavaScript, vad är det för färg på den där länken? Ja, och användaren ser en lila länk, ni får tillbaka att den är blå. Varför tror ni man gör sådär? Ett ganska speciellt fall. Man kan säga så här, för 10 år sedan så gick det att läsa ut färgen på länken. Och vad folk gjorde då, eller folk och folk, elaksinnade gjorde då, det var att man i bakgrunden på sidan skapade massa länkar som inte syntes. Och så läste man ut vad de har för färg. Vad får man reda på om man gör det? Jo, om användaren har besökt den länken eller inte, för var färgen lila så har användaren besökt den. Har användaren inte besökt den så var den blå. Ganska tveksamt integritetsmässigt, va? Man kan bara spamma ut massa länkar för att kartlägga om den här användaren har varit inne på xxx.com eller vad det kan tänkas vara. Det där hindrar man nu via det här API:et så att det går inte att ta reda på om en länk är besökt eller inte. Det här är inte bara det exempel som finns. Det finns massvis med till med grejer som den här sandboxen hanterar. Men det här är bara för att ni ska få se att om ni sitter fast på någonting och någonting inte fungerar, ha också i baktanken att det kan finnas en säkerhetsanledning till att det här inte fungerar. Den här vet jag, den åker många på hela tiden. I tvåan sitter de och skriver en webbskapa nu. Där många kanske eventuellt stöter på sådana där problem. Då får ni komma ihåg det här.
Okej, nu ska vi äntligen få se kod, vad ni har väntat. Och få se lite JavaScript äntligen igen. Och lite HTML, det tycker ni också om. Hur gör vi för att länka in JavaScript i webbläsaren? Ja, vi behöver bara lära oss en sak just nu. 1. JavaScript ska ligga i en separat fil. Vi kan döpa den till exempel build.js. Och det finns en anledning till att jag döpt inte build.js, men jag återkommer till det. Och vi har valt att lägga den i en katalog som vi har döpt till JavaScript. Skitsak samma, men den heter så. Ni ser katalogstrukturen där nere. Vi har en index.html som ligger på samma nivå som JavaScript. Och för att läsa in och köra vårt JavaScript så skriver vi script source. Det här är ju sökvägen, precis som när ni länkar in en bild. Eller ja, en bild är det ju i det fallet eftersom vi använder source-attributet. Den talar om, länka in den här build.js. Och sen ser ni att det är en... Ni kan inte skriva en sån här tom tagg som när man länkar in en image som avslutar sig själv, utan ni måste ha en avslutande script-tagg, alltså en start-script och avslutande script-tagg. That's it. Ni behöver inte göra någonting mer. Men notera dock att jag har lagt den längst ner på sidan. Och det är en liten viktig poäng i det här. För vad är det som händer när webbläsaren kommer här? Jo, den kommer komma in och så kommer parsen, den här renderingsmotorn. Den kommer att börja tolka den här koden. Så här. Sen ser den att det finns en skripttagg här. Då pausar den. Så. Sen skickas en förfrågan till en server om att hämta den där skripttaggen. Eller hämta det där skriptet. Skriptet laddas ner. Där är det nedladdat. Sen körs skriptet. Här körs det. Och sen när det har kört färdigt så kommer vi tillbaks dit. Och sidan fortsätter att läsas in och visas för användaren. Det här betyder att om vi ändrar i den här nu. Tar vi den. Wow, spacet. Jag kan ändra i sliden. Ingen som var imponerad av det. Yay. Yay, yay, yay. Var är vi någonstans? Där är vi. Jag ska inte trycka tab, då vet vi det också. Det där funkade. Det där funkar. Så. Vad händer här? Sidan laddas in. HTML-koden börjar tolkas. Vi kommer dit. Den stannar. Jada, jada. Allting händer. Det här tar 200 millisekunder. Vi kommer tillbaks dit. Sen börjar sidan att visas. Det här betyder att den kommer att frysa här i 200 millisekunder. På en vit skärm. För vi har inte läst in någonting mer än titeln. Så det enda som använder sig är titeln och vit skärm. Och sen väntar det 200 millisekunder. Sen kommer skriftet in. Och sen så visas det här. Kom ihåg det här jag pratade om användarupplevelse. Det viktigaste är kanske inte att saker och ting går jättefort. Men det viktiga är att användaren har någonting att göra så att man blir engagerad. Lägger vi det här skriptet sist istället så ser användaren hela sidan. Skriptet laddas 200 millisekunder i bakgrunden och sen kör det igång vad det nu är. På de där 200-300 millisekunderna hinner troligtvis inte användaren göra det där som ert JavaScript behövs till ännu. Utan användaren är bara fast med att titta på sidan så att då kommer undan med ganska mycket. Och er sajt känns mycket rappare. Det finns lite andra sätt att göra det här på också som jag återkommer till om jag hinner idag. Vi får se, annars får jag ta det på optimeringsföreläsningen. Nu har jag sabbat allt nu. Så. Ni kan också, om ni vill, så kan ni skriva JavaScript-kod direkt i webbläsaren. Ni tar skripttaggen bara rakt upp och ner, sen skriver ni JavaScript-kod. Emellan skripttaggarna. Console.log känner ni igen, va? Inget konstigt. Console.log, testing out JavaScript in the browser. Skript avslutningstagg. Bra eller... Höll jag på att säga ett annat ord. Dåligt. Ja, nu gör vi det där igen, va? Nu blandar vi helt plötsligt JavaScript-kod in i HTML-koden. Det ska vi inte göra. Här får vi samma problematik egentligen. Webbläsaren börjar ladda, kommer till skripttaggen, måste ta hand om det som står, köra skriptet, skriva ut i konsolen innan den kan fortsätta att rendera. Så det är samma problematik här också. Men ni kan lägga skripttaggen här var ni vill i bodyn egentligen. Så där gjorde man jättemycket förr, gör inte det. Det finns återigen specialfall, det finns vissa ramverkbibliotek som kräver att man lägger något litet skript sådär på sidan, fine. Men som en regel, skriv inte koden där.
gör så där, länka in ett skript, skriv all er JavaScript i den där filen, då får ni IntelliSense, ni får JSHint som fungerar, JSES, allt det där som ni är vana vid kommer att fungera på ett bra sätt. Okej. Det är det här jag inte hinner prata om idag. Bara jättekort. Här ser vi hur det ser ut när man exekverar skript. Det gröna är HTML-renderingen, det blåa är att skriptet laddas och det röda är att skriptet körs. Så här ser en vanlig inladdning ut med skripttaggen. Men lägger vi skripttaggen längst ner på sidan så är det skitsak samma, för det här sista gröna här, det är ju bara avslutningen på body och HTML, så det påverkar egentligen ingenting. Man kan dock sätta ett attribut på skripttaggen, async, som ser till att inladdningen av skriptet sker parallellt med att renderingen av sidan görs. Så då påverkar inte laddningen någonting. Men när skriptet exekveras så kommer sidan att vänta. För att det är ju den där renderingsmotorn. Den måste ju se vad är det här skriptet gör. Liksom. Den kanske kommer att förändra saker och ting. Så den måste vänta på att skriptet körs. Nu ska vi inte direkt börja förändra saker och ting så här mitt i en HTML-rendering. Men det kommer vi också komma till. Det finns ett attribut på skripttaggen som heter defer. Då ser ni vad som händer istället här. Inladdningen sker när skripttaggen ligger i headertaggen till exempel. Men exekveringen av skriptet sker först när hela sidan har laddats. Absolut. Gör gärna så. Ni får jättegärna lägga skripten med defer längst upp i headen och köra dem på det här sättet. Eventuella lite kompabilitetsproblem om vi pratar i lite äldre webbläsare, så ni får läsa på lite i så fall. Men ni kommer att se det här angreppssättet precis överallt. När ni ska installera olika typer av hjälpbibliotek och så vidare, så rekommenderar man oftast det här. Vi kommer att köra på det i den här kursen. Hur blir det med defer om man har flera skript som behöver laddas in i en speciell ordning? Hur blir det med defer om man har flera olika skript som behöver laddas in i olika ordning och så här? Ja, inladdningen förhoppningsvis spelar kanske ingen större roll att de laddas in. Beroende på det här kommer jag att prata mer om, men man kan ladda flera saker samtidigt parallellt och sådär. Men förhoppningsvis, och vi ska göra som så att den kod vi skriver nu som vi kommer att titta på, ska det inte spela någon roll vilken liksom ordning vi laddar in saker och ting, utan det är någonting som kommer att kicka igång det här. Vi kommer att titta på det, för vi har ett verktyg för det där. Det första vi ska göra är att titta på lite den folder eller den struktur. Folderstruktur eller vad heter det? Mappstruktur vi kommer att använda i den här kursen. Bara så att ni bekantar er lite med den. I det här labbrepot ni kommer få tillgång till och i examinationsreporna så småningom kommer det troligtvis att se ut så här. Jag och John håller fortfarande på att bråka lite. Så vi inte, nej, vi är ganska överens. Men det kanske, ja, vi tror att det här är en bra modell. Vi har tittat på andra, vi har pratat med treorna väldigt mycket hur de har jobbat. Och sen så har vi försökt hitta något som vi tror är logiskt. Som gör att man förstår vad man håller på med. För det första kommer vi ha en omgivande katalog som heter Client. Det är på klienten vi utvecklar den här koden. Den här ska köras på klienten. Då har vi en katalog som heter Client. Ni kommer också se att det kommer att dyka upp en server här ibland. Och speciellt i nästa kurs. För då kommer ni att vara i princip uteslutande i den katalogen istället. Client och server, då får vi den där indelningen, va? Sen kommer vi att ha en katalog som heter Source. Och source, det är ju källkod på något sätt, va? Källan. Det är där ni kommer att jobba. Ni får jättegärna sätta ert liksom Webstorm-projekt att peka på den där source-katalogen. För det är där i ni kommer att göra förändringar. Där kanske ni har SAS-kod som kompileras. Ni har era HTML-dokument. I en katalog som heter JavaScript eller JS så ligger våra JavaScript-filer. Precis som vi är vana vid. Och så vidare. Så där jobbar ni. Sen kommer det förhoppningsvis med lite byggautomatik här. Var som så att ni kommer köra igång ett skript. När ni gör en spaning i er JavaScript-fil så kommer det hända lite magi. Som kommer att skicka er kod antingen till debug eller till dist. Beroende på vad ni väljer att göra. Debug, det är tanken att det är egentligen den här, alltså när ni sitter och utvecklar. Det är den där indexfilen här som ni tittar på. Det är den ni liksom, där testar ni. Ni kan inte köra den koden förmodligen som ligger här uppe. För den är inte paketerad på ett sätt som gör att webbläsaren kan hantera den. Det görs först när vi kopieras över i den här debuggkatalogen. Där kan ni testa och köra den. Dist är tänkt som nästa steg efter debug. Där
liksom den där koden ligger som ska tänkt att levereras ut på den skarpa servern så småningom. Här finns det en massa information om så här source mapping i SAS till exempel, som jag pratade om sist. Det här med att man kan se vilka radnummer i SAS-filerna som motsvarar vad i debuggen i webbläsaren och så vidare. Det kommer att vara samma motsvarande för JavaScript. Men här nere är allting ihopbakat till en enda fil som är minifierad, kanske zippad så att den tar mindre plats och så vidare. Det är det här som är tänkt att leverera skarpt sen. Och det är det jag menar med att här uppe spelar det ingen roll om ni har 200 JavaScript-filer. För nere i den här debug och dist kommer det ändå bara vara ihopslaget till en JavaScript-fil. Så att ös på med JavaScript-filer, det gör ingenting. En extremt viktig sak nu när ni jobbar med JavaScript i webbläsaren. Och det här är en miss, det här är inte bra att det blev så här. Men nu blev det så. 10 dagar, tänk på det. Vad har ni hunnit på 10 dagar? Skriva ett nytt språk som blev världsomvälvande? Nej, det är inte så lätt. All JavaScript ni skriver i webbläsaren riskerar att bli global. Och vad menar jag med global? Jo, det finns ett objekt i JavaScript i webbläsaren. Det här gäller inte för Node. Det gäller i webbläsaren, så att ni har inte stött på det här innan. Det finns ett objekt som heter window. Om jag kan ju skriva console.log till exempel. Vad det egentligen betyder är window.console.log. Konsolobjektet ligger på window-objektet. Allting ligger klistrat på det här window-objektet på ett eller annat sätt i någon kedja. Och från början, och så som JavaScript var tänkt att användas, var inget jätteproblem. Men som det är idag så kan det ju liksom kan suga in bibliotek och kod från massvis med olika tillverkare. Om ni skapar en funktion, en global funktion som heter menu, så finns det ju väldigt stor risk att någon annan, om man bara programmerar allting globalt, också har skapat en funktion som heter menu. Och då är det den som senast lästes in som kommer att fungera, och då kommer er applikation kanske att krascha. Det går inte att bete sig på det sättet riktigt, att vi lägger allting globalt. Vi kommer att få konflikter och krockar och problematik. Och det är det här man brukar kalla för pollution. Don't pollute the global scope. Jag tror det finns en sån här saying att Crockford kommer, eller every time you pollute the global scope, Crockford eats a kitten. Eller något sånt där. Så att, gör inte det. Ni kommer att få all vrede i världen över er. Titta på den här koden. Om ni hade skrivit så här i förra kursen, vad hade den här temp, vad hade den tillhört för någonting då? Ja, den hade hamnat på den här modulen, va, som ni exporterade härifrån på något sätt. Den hamnar liksom på, klistrar sig på modulen. Vilket gör att den är inte global. Den är global i en modul, men den är inte global liksom för alla liksom applikationer som kör precis just nu där. Om man glömmer att skriva var framför en variabel på det sättet. Samma sak då hamnar den på modulen. Det kanske inte är hela världen. Det blir lite jobbigt för er, för det kanske inte hade förväntat er det. Men det pajar inte en massa utanför er modul i alla fall. Men gör ni de här två sakerna i JavaScript, så kommer nu temp. Nu kommer ni kunna skriva här window.temp, så kommer ni åt temperaturen. Om någon annan också har använt en variabel temp och lagt på window-objektet, så kommer de att krocka. Om ni har glömt att skriva var här och inte får en varning för det, eller använder strict, så kommer den där isTemp by att vara global och ligga på window-objektet. Inget bra. Det blir bara problem. Det är inga problem när vi sitter och testar på en liten enkel labbmiljö så där, men i större skala så får vi strul med det här. Finns en lösning på det där. Och lösningen i vårt fall heter Browserify. Browserify är ett litet bibliotek. Eller inte ett bibliotek ska jag inte säga. Det är ett litet verktyg som, kan man säga, tolkar om er JavaScript som ni skriver till JavaScript som ska köras i webbläsaren. Och helt plötsligt så får vi då tillgång till saker som ni inte har tillgång till i webbläsaren. För det är nämligen så att det här require och modules export, det här NPM-modulhanteringssystemet som vi har haft när vi har jobbat i Node, som ni faktiskt har gjort hittills, det har vi inte tillgång till i webbläsaren. Vi kan inte skriva require i webbläsaren. Vi kan inte skriva module.export i webbläsaren ännu. Det kommer att komma i nyare versioner av JavaScript, men vi är inte där ännu.
Men använder vi Browserify så kan vi göra precis så som vi har gjort innan. Tittar ni på det här så är det förhoppningsvis inte allt för obekant, va? Alltså vi har en app.js-fil som kör require på filen statistics.js. Ni kommer ihåg det, va? .slash före för att tala om att det här är en lokal, alltså i lokala filsystemet, att det inte är en modul som ligger i Node Modules. Vi kan utelämna filändelsen, precis som ni har gjort i sista examinationsuppgiften. Här har vi den här statistics.js-filen. Den har, nu vet jag inte, nu står det exports där. Det skulle nog stått module.exports-analyze. Den exporterar en analyze-funktion i det här fallet som vi kan komma åt här uppe. Det här är inte, det är exakt så som ni har gjort innan. Ni behöver inte tänka på någonting. Men om ni tar den här, skriver de här filerna och länkar in dem i er indexfil.html och startar den i webbläsaren, så kommer den att smälla på den här raden, för det kommer att stå undefined function require. Det kommer inte att fungera. Vi behöver ett ytterligare steg i det här fallet. Vi behöver ett byggsteg nu. Byggsteg känner ni igen, för det är så ni jobbar i Jekyll, va? Alltså, ni gör ändringar i Jekylls filer. Ni har startat Jekyll-watchen. Den bygger om sajten och lägger den på ett annat ställe där ni kan titta på den i webbläsaren. Det här är precis samma modell. Fast man får göra det för JavaScript-filerna. Modulen heter Browserify. NPM install Browserify. Den tar två, eller det första vi skriver här är vilken fil vill ni köra Browserify på. Och det räcker på er startfil, appfilen. Sen kommer alla beroenden som app har, statistics till exempel, att sugas in här automatiskt eftersom det står require. Pil på det här sättet eller större än. Och sen, vad vill vi att det här ska landa? Jo, i en fil som heter bundle.js har jag skrivit där. Varför skrev jag det och skrev build.js på förra? Det var ologiskt, inser jag nu. Jag tror det är bundle.js som brukar vara det man använder när det gäller Browserify. Jag tror jag ska ändra på den andra bilden. Då säger vi att den ska landa i distkatalogen här. Den ska ut på distribution. Alltså, vi har statistics. .js. Vi har vår app.js. App.js har ett beroende mot statistics. När vi kör det här kommandot så tar vi den där app.js. Kör det igenom Browserify. Och ut kommer den bundle.js. Som, om vi tittar i den här, så kommer vi att hitta både vår app.js, eller den koden som finns i app.js och statistics.js. Kommer vi att hitta, ser det för hemskt ut. Ja, jag vet, jag ska inte skriva, men jag säger vad jag gör samtidigt, så jag hoppas att det går bra. Så att då får vi bara en fil av det här. 200 filer på den sidan, en stor fil på den sidan. Jättebra, bara ett HTTP-anrop. När vi hämtar den här. Den där cachas i webbläsaren. Och så ligger den kvar där, så vi behöver bara ladda ner den en gång och så vidare. Så att det är det där sättet vi ska jobba på. Problemet om vi gör så här. Det är att när vi då ska debugga det här i webbläsaren. Vi öppnar webbläsaren, något har gått fel. Och så startar vi webbläsaren. Vad får vi för kod? Jo, vi får den här soppan. För det kommer se ut lite som en soppa med liksom massvis med konstiga funktionsanrop och grejer. Som har lagts på här nu då för att kapsla in den här funktionaliteten. Det håller ju inte riktigt, va? Då kan vi lägga på en flagga när vi bygger. Minus minus debug eller minus D går bra vilket som med Browserify. När vi lägger på den så får vi sån här så kallad source mapping. Vilket betyder att i den här filen här borta. Så inte nog med att den har den här, de här app och statistics. Men längst ner här så ligger det en himla massa, ja, om det är Base64, en kodad information eller hur det är. Men en massa kodad information i alla fall. Den där informationen talar om för webbläsaren hur allting här hänger ihop med källkodsfilerna. Så att den har liksom inkluderat, inte nog med att det här är ihopbakat, den har också inkluderat alla källkodsfiler i den här. Så den här blir bra mycket större, den blir väl dubbelt så stor som är den här förra distributionsbilden. Men när vi öppnar den här i vår debugger i webbläsaren så kommer det att se ut på det där sättet. Trots att vi i den här debuggkatalogen
bara ha en bild.js, alltså den där. Så när vi tittar i webbläsaren så ser det ut som att det finns en katalog som heter client/source/js. Där ligger app.js och statistics.js. Vi kan gå in i dem, sätta breakpoints och stanna allting där. Och då kan vi alltså se exakt hur det ser ut i webbstorm eller vår utvecklingsmiljö och hur det ser ut i webbläsaren. Så för att kunna debugga så är det här nästan till nödvändigt när man jobbar med den här typen av tekniker. Och det är på samma sätt som ni har i SAS med source mappingen där. Så det fungerar på liknande sätt. Jag har några minuter bara så att ni ska få se. Nu har jag inte hunnit förbereda detta jättemycket. Jag har i alla fall, det är bra, dragit igång Webstorm. Ser ni någonting där? Nej, det är inte så man gör heller. Windows. Det är ganska skönt. Jag kan alltid bortförklara min dumhet med att det är en Windows-maskin och jag inte är van vid det. Som vad man ställer in storleken på text, för det lär ju inte vara alls samma i Mac och Windows. Colors and fonts kanske. Kan det vara det? Font. Size. Det går tydligen inte att skriva siffror i Windows. Jaha, jag måste göra ett eget och göra en copy på den där. Då ser ni det lite bättre. Wow! Spacey terminal jag fick också. Här har jag min applikation. Vi har vår klientapplikation här. Jag har en source-katalog där det finns en indexfil, en index.html. Den är extremt minimalistisk. Jag säger inte att ni ska skriva era HTML-filer på det här sättet. Ni bör ha med en metatag för att tala om att det är UTF-8, lite teckenuppsättning och lite andra saker här också. Men det här funkar i alla fall för nu, för exempel skull. Jag laddar in skriptet sist. Så, nu laddar jag in skriptet sist på sidan. Och jag laddar in det som heter javascript/build.js. Nu är jag tillbaks på build. Jag vet inte vilket jobb jag kan bestämma mig för. Och observera att det finns ingen katalog som heter JavaScript här. Men det är liksom för att den här kommer inte att köras i den här source-katalogen, utan den kommer att köras antingen i dist-katalogen eller debug-katalogen. Och hit kommer automatiskt filer att kopieras och läggas när jag kör igång det här. Det är min plan. Jag har inte hunnit testa. Jag vågar inte lita på den där terminalen som vi ser framför oss. Så jag kör upp en bash-terminal här också. Vad jag har gjort här, nu ska vi se om jag kan avsluta den där och få den att gå snurra igen. Det är att jag kör ett litet skript som gör bland annat det här. Det finns ett plugin som heter Watchify som ligger och, precis som Browserify, fast det ligger och väntar på att man gör förändringar i filer. Och så fort man gör en förändring så bygger den om. Browserify, då måste ni manuellt köra Browserify hela tiden. Men Watchify gör att vi kan bygga om det här automatiskt. Så jag kör igång det här. Får vi se vad som händer. NPM run debug, då kör den bland annat det där. Så, den drar igång en liten enkel webbserver på port 3000. Som från den här Vagrant-maskinen som jag kör så är den port forwardad. Så att vi kan komma åt den här ute. Ni ser att det finns lite sån här file listing påslaget som man absolut inte ska ha skarpt. Men det är skitsamma, det här är en debug-miljö. Vi ser att vi har vår debug, dist och source folder. Source foldern här är ju inte tänkt att vi ska gå in i. Visst, den laddar förvisso indexfilen. Men kör vi upp debuggen och tittar i konsolen här. Där har vi den, va? Så ser vi att den kan inte ladda in det här JavaScriptet. Den är inte tänkt att köras i source. Den är tänkt att köras i den katalog som till exempel heter debug här. Där det inte finns någon JavaScript-indexfil. Då får vi kopiera den. Jag har inte hunnit få klart det här. Copy. In i debug. Det här ska givetvis också göras automatiskt. Så att när ni ändrar i HTML-filen så ska den automatiskt kopieras över. Och eventuellt göras någonting med den om man behöver. Laddar om sidan. Den har laddat här. Debug build. Som sagt, jag har inte hunnit testa det här. Ja. Det finns ingen sån då, säger du. Då får vi se. Nej, den är ju tom. Varför? Jaha, vänta nu.
Jag har inte byggt om den här ännu. Den ligger bara och väntar på förändringar i den här JavaScript-filen. Vi gör en förändring och det jag gör är att jag lägger bara till någonting där. Förhoppningsvis nu när jag sparar. Hur gör man det? Så. Så ser vi att den inte byggde om någonting. Yay. Då gör vi så här. Varför är jag inne i Node Modules? Det är inte konstigt att ingenting funkar. Det är konstigt att den körde igång. NPM build. Vad körde jag? Run debug, va? Jag var inne i fel katalog och körde igång det. Det borde man också kanske fått en varning för. Då ska vi se om jag gör en förändring nu och sparar. Byggde den om? Jag har för liten skärm här. Nej. Såklart inte. Den har inte kopierat någonting dit. Då får vi göra det manuellt. Då får vi se det också. Det här är det vi ska få fungera i tanken. Browserify. Ska vi se om vi har den inne? Nej. Ja, tack. Men vad fasen är det där? Är det en Windows-terminal nu helt plötsligt? Nej. Jag är ju inne på den Vagrant-maskinen. Funkar det inte skyller jag på Windows. Helt skamlöst kan jag säga. För det fungerar jättebra på Macen. Och det är det här vi inte riktigt begriper. För det är många som har haft problem med Vagrant och Windows. Och jag blir inte riktigt klok på varför. Hela poängen är att det inte ska bli problem. Så det har väl någonting med någon path att göra här i det här fallet skulle jag tro. Ja, just det, jag måste köra den via NPM, va? Annars så letar den till Node Modules automatiskt. Om jag inte installerar dem global. Tror jag. Ni får ta mig på orden. Det bara fungerar så här som jag visar här. Till laborationen som kommer ut här sen. Så när ni ska börja. Alltså i första skedet så behöver ni inte använda Browserify. I första labben kommer ni bara att få testa på med en vanlig JavaScript-fil och en HTML-fil. För jag menar, om jag skulle göra så här. Att jag ändrar här indexfilen. Och så skriver vi js.app här istället. Nej, det kommer inte gå för jag kör ju med require. Ja, nej, glömde. Och där kraschar NPN:en så att ja. Det är nog därför. Använder vi inte av oss av require och modules export och så vidare. Så hade vi kunnat gå in och bara dubbelklicka på index.html och öppna den direkt utan att ha någon webbserver eller utan att ha det här byggsteget överhuvudtaget. Och så hade vi fått upp den i webbläsaren och kunnat köra den. Men ni kommer ganska så snart att börja jobba med Ajax till exempel för kommunikation och sådär. Då kan ni inte längre öppna webb eller filerna bara direkt i webbläsaren rakt upp och ner. Då måste ni gå via en webbserver för att få saker och ting att fungera. För att slippa bland annat de här problemen med cores, alltså att kunna göra anrop. Som ligger mot en annan server än den ni befinner er på. Tanken var att jag skulle visa lite. Jag kanske hinner med den då. Vad är klockan? Jag har några minuter. Prata lite kort kring utvecklingsverktygen i webbläsaren också. Har ni använt de här någonting i förra kursen? Ni har tittat på dem med inspect element. Och alltså använt dem lite för att se vad är det som händer när jag bygger min HTML-kod. Och att jag kan ändra det automatiskt. Eller ändra och testa och se. Och när jag är nöjd med en förändring så kan jag antingen spara det direkt där och koppla ihop det med min utvecklingsmiljö. Eller så kan jag gå in i min utvecklingsmiljö och bara skriva in förändringen som jag har kommit fram till där om man vill det. Det finns ju vissa, alltså det är ofta det här inspect document som ni använder för att editera HTML och CSS. Men en flik som jag tycker är jätteviktig som ni kommer att använda en del i den här kursen, den här watch network traffic eller network fliken. Där ni kan se vilken trafik som går i bakgrunden när ni besöker en sajt. Jag ska visa den. Där har ni också möjligheten att göra något som heter throttling. Som innebär att ni kan sätta ner hastigheten, den upplevda hastigheten. I webbläsaren så att ni kan simulera att ni sitter på en GPRS-uppkoppling. Vilket är ganska vettigt när man sitter och utvecklar lokalt. För sitter ni lokalt och utvecklar så har ni inga liksom, fördröjningar överhuvudtaget. Ni går inte ens över nätverket. Utan ni går liksom, i princip bara rakt in i den lokala datorn så att ni får inga,
inga fördröjningar alls. Och sen levererar ni den här appen och så öppnar man den i sin mobiltelefon på taskig uppkoppling och så går det bara skitlångsamt. Så det är jättebra att man kan testa sådana saker. Ni kan framför allt... Det buggar JavaScript. Det går säkert, jag har inte gjort det, men det går säkert att knyta ihop så att ni kan få debuggern i WebStorm att reagera på när ni kör saker i webbläsaren. På något jäkla vänster går det säkert att knyta ihop det, men jag vill inte ens våga ge mig in på det. Debuggern i webbläsaren idag är så bra så att ni vill nyttja den. Ni vill debugga i den miljön som applikationen körs. Så att ni kommer sitta ganska mycket i webbläsarens debugger och testa saker. Ja, det finns något som heter timelining och profiling. Det här handlar om när ni börjar märka att er applikation är långsam. Ni vill undersöka vad är det som händer. Se om ni har minnesläckor. Alltså att ni har skapat objekt som inte plockas bort när de borde. Så det bara äter minne. Den typen av saker finns det verktyg för att kontrollera. Vad är det som läcker här? Vad är det som går fel? Hur ska vi åtgärda det här? Det är lite överkurs. Vi kommer inte titta speciellt mycket på det. Men en sak som ni... är vana vid och som ni kommer att nytta av det är att ni har en konsol även i webbläsaren. Så konsollogg till exempel. Skulle ni köra igång ert kortspel om ni inte har beroenden som kräver att man kör det här i Node på något sätt. Om ni kör det där med Browserify, kör igång ett kortspel så förmodligen kommer det fungera i webbläsaren och så kommer det skrivas ut i konsolen. Vi kikar jättesnabbt bara på några saker. Jag gissar att det inte är samma tangentbordskombination som på Mac. Här har vi den. Varför hamnar den där? Jag är aldrig van vid att ha den där. Men nu får vi väl ha den här då. Det kanske blir ganska bra faktiskt. Elements, det är ju den här ni har jobbat med. Ni vet, ni kan gå in. Markera någonting. Whoop. Den där till exempel. Gör en förändring här i. Se vad som händer i webbläsaren direkt och så vidare. Ni kan kolla vad händer om jag fixar med min CSS eller lägger till regler och så vidare. Jag kommer inte gå igenom det där speciellt mycket. Network, det är vad är det som händer här när jag läser in den här sidan. Nu är det kanske inte jätteoptimalt att jag sitter lokalt här. Vi kan ju bara se vad som händer. Allt går hyfsat snabbt. Nej, jag sitter inte lokalt. Jag kör det här från GitHub för tusan. Bra. Här kan man se exakt vad är det som laddas in. Jo, index laddades in. Från början, det tog så här lång tid. Sen började den ladda in style sheets och så vidare. Vi ser hur lång tid det tar. Då ställer ni direkt frågan, ja men cachar inte webbläsaren där? Varför läser den in det om jag laddar om det här? Jo, jag trodde den där var ikryssad från början. För disable cache nämligen kan ni kryssa i här så att då laddas allting om på nytt varje gång. För det är ju ett problem annars när man sitter och utvecklar att webbläsaren cachar saker och ting lokalt. Så när jag laddar om sidan nästa gång så går det mycket fortare än om man kommer in första gången. Så det kan ni styra här. Jag trodde den skulle vara ikryssad default faktiskt. Ni kan se hur stora saker och ting är. Ni kan se hur lång tid de tar att ladda in och så vidare. Det går att kolla på ganska mycket här. Ni kan styra om ni, när vi kommer till Ajax, bara vill se XML-HTTP-request-trafiken. Alltså den trafik som vi ser, alltså som är Ajax som sker i bakgrunden. Då kan vi klicka i den där. Om vi bara är intresserade av att titta vilka JavaScript som laddas och när de laddas så kan vi se att de laddas på det här sättet. Några saker laddas parallellt där bland annat Zoom, Notes och Highlight. Men här har vi den här throttling också. Här kan vi ställa ner den nu och simulera att vi sitter på en GPRS-uppkoppling. Ladda om sidan. Konstigt att vi såg någonting från början. Verkar inte riktigt rätt. Men vi ser att den håller på att ladda här fortfarande va? Ja, nu så blir det svart. Den låg nog kvar. Den är färdig. Nej. Den håller på fortfarande va? Vi ser att vi är uppe i... Vad är vi uppe i? 25 sekunder nu. 30 sekunder. Så här får ni en ganska bra bild över hur er sajt fungerar. Och då kan ni börja fundera på, kanske ska vi dela upp det här i flera delar. Så först laddar vi någonting som bara gör att användaren får ett gränssnitt. Och sen börjar vi ladda in komponenter efter det. Ni kan få ett sånt här pro-tip också om ni sitter på en långsam uppkoppling. Klickar ni den där, 30 megabit, så kommer det gå jättefort. Och om det var någon som trodde på det så...
Nej, nu ska vi se här. No throttling vill vi nog ha. Sources, det här, nu kan jag inte se, ja jo jag kan se det i reveal. Här kan vi se, här, det är här ni helt enkelt öppnar era JavaScript-filer sen. De dyker upp under sources, jag kommer visa det på demot, ni kan sätta breakpoints här. Det fungerar precis som debuggen gör i WebStorm och de flesta debuggers i de flesta utvecklingsmiljöer fungerar på precis samma sätt. Timelinen hinner jag inte gå igenom, men här kan man också starta en inspelning. Köra applikationen, klicka runt in i er applikation, den här spelar in allting. Sen får ni en rapport över vad är det som har tagit tid, exekveringen av vilka grejer har tagit tid och så vidare. Ganska kompetent ni kan använda och även den här profilen får titta minnesanvändning och så vidare. Resources, det är alla resurser som er sajt kan använda sig av. Här har vi det här datalagringsdelen eller persistent layer, alltså session storage, local storage, det som kallas web storage, cookies, databaser som vi inte kommer använda speciellt mycket, men det finns i alla fall. Den hoppar vi över för den vet jag knappt vad det är. Det som är viktigt här är den här konsolen. Här, det här fungerar på precis samma sätt som konsolen i Node när ni har kört igång en sån. Vi kan börja programmera var A är lika med 10. Konsol log A gånger 3, 2, så 20, bom, bom, bom. Så att här kan ni skriva kod rakt upp och ner och testa. Men här kan ni också när ni loggar så kommer det ut kod här. Och man kan göra ganska mycket kul grejer med konsolen i webbläsaren. Jag kommer länka till ett talk kring just det här som jag rekommenderar att titta 40 minuter. Så där han går igenom väldigt, väldigt intressanta saker som är smidigt att ha. Bland annat kan ni skriva i källkoden skriver ni bara debugger, semikolon. Ladda om sidan så stannar debuggen på det här kommandot som ni har skrivit i källkoden. Vilket kan vara bra för då slipper ni gå in i och leta upp liksom vad var det jag ska stanna den. För ni sitter ju av koden framför er. Ni vet att ni vill stanna här. Skriv bara debugger, semikolon. Spara, ladda om sidan och så stannar debuggen där. Så det finns massvis med sådana här knep och tricks som ni kan nyttja. Men det viktiga är att det är nästan, alltså om ni räcker upp handen på en handledning. Och så kommer vi dit. Och så, jaha vad är det? Ja, det fungerar inte. Om det ser ut så här då. När ni säger det fungerar inte. Då kanske ni inte får så mycket hjälp. Vi vill i alla fall att ni har tagit upp utvecklingsverktygen. Och på något sätt gjort någon analys av vad är det som inte fungerar. Va? Alltså, det är jättesvårt att sitta och debugga någonting genom att bara titta på resultatet. Ni måste ibland skita ner fingrarna lite och se vad det är som händer. Använd gärna konsolloggen liksom om ni vill. För att skriva ut vad det är som händer och se vad som händer. Men debuggen är också väldigt kompetent och enkel och bra att använda. Men man kan säga som så här. WebStorm blir inte riktigt lika viktigt i den här kursen. Ni kan sitta i nästan vilken editor som helst. Även om vi kommer att föredra WebStorm. Men den här delen är desto viktigare. Det går också att koppla upp det här. Så att ni kan sitta och editera direkt i, alltså använda Chrome som utvecklingsverktyg också. Om man vill det genom att spara ett workspace och så lägger man det och så synkas allting jättefint. Så det går att faktiskt jobba helt och hållet i utvecklingsverktygen idag. Jag har visat Chrome. Ser liknande ut i de flesta webbläsare idag. Firefox har jättemycket häftiga grejer som inte finns i Chrome. Chrome har häftiga grejer som inte finns i Firefox, vice versa. Grundfunktionaliteten finns idag i alla webbläsare i alla fall, vilket är rätt så skönt. Hörde ni? Jag har dratt över. Labbar kommer att börja komma ut för JavaScript under den här veckan. Vi förväntar er kanske att ni smyger igång med dem parallellt för er egen skull. Den här första delen är lite lugn med Jekyll och det där. Det blir lite mer att göra när vi kommer in på JavaScript-delarna. Ganska mycket labbar och sådär. Så att, smyg gärna igång med de första. I alla fall. Bara så att ni ser att ni får upp den Vagrant-maskinen kanske och får byggprocessen att funka som blev min och Johns huvudvärk. Men det ska väl gå att få till det där förhoppningsvis. Inte jag, säger han. Hej! Vet om att du är kursansvarig med. Hörde ni? Tack för idag.